Tjena fan, hallå hallå, välkomna till en ny fucking jävla video. Idag är lite överhypad. Nu vill jag bara inte veta vad jag har köpt. Jag har fin det där, jag vet. Jag har tydligen fått tag på en väldigt ovanlig utgången. Ovanlig bas här. Den här nere. 18 tum. Den är hela min hand liksom. Den är just där. Jag har bott dit förra året. Störan. Så att 18 tum, 1200 rabatt. Alltså bara den klarar av under längre tid. Och 2400 watt. Bara den är spekad till och alltså hur mycket den klarar på en viss stöt. Det duger gott och väl för mig. Ja, fy fan. Ja, nu kommer ni att säga, varför ska du ha sån jävla stor högtalare? Ja. Det är ju lite, jag har ju lite planer va, framöver, om några år. Jo. Så, det kommer nog bli lite mer virus på den här framöver. Men, ja. Nu går vi gott efter julafton. Och han har fått mycket paket. Missa. Vända på. Och glad nyår på er så ser man filmar något. Men det blir det antagligen inte. Det får säga helt enkelt. Men, det kommer det dunka bra. I alla fall vara här inne. Men ja, jag tänkte bara filma lite bara så att ni fick lite bil helt enkelt. Ja, det ser ut som fan där, jag vet. Men ja. Så ja, det finns inte så jävla mycket mer. Min skärm blimpar som ett jävla ollon. Men ja. Men ja, ni får det så jävla bra så länge. Så hörs vi nästa video. Hejdå!